Hej och mycket välkomna till den här delen i kursen. Idag ska vi göra något riktigt fräckt. Vi ska göra ett spel. Vi kommer att börja från noll och sluta med ett körbart spel. För att få det här att flyta på så kommer vi att använda oss av ganska många saker i Unity. Spelet kommer att fungera på det sättet att vi kommer att ha ett bräda. Och på det här brädet så har vi spelaren som är en liten boll. Och den här bollen ska vi då med tangentbordsknapparna kunna få att gå runt det här brädet. Och samla upp lite kuber som vi har placerat lite här och där på spelbrädet. För att det där ska funka så måste ju vi fånga upp tangentbordsknappningarna så att säga. Och de knapparna som vi trycker på upp, ner, höger, vänster måste vi ju översätta till en så kallad force, en kraft som vi ger bollen så att bollen åker i den riktningen som vi trycker på tangenterna för så att säga. Så vi kommer att titta på hur fysikmotorn jobbar lite idag och vi kommer att titta på gravitation och lite annat smått och gott som har med fysikaliteter att göra. Den här föreläsningen som vi har idag går ut på att göra ett spel. Samma spel som jag gör ska ni lämna in som första examinationsuppgift. Så den första examinationsuppgiften är att ni ska göra nästan exakt det som jag sitter och gör idag. Det finns säkerligen vissa vidareutbyggningar utav det spelet som jag tillverkar som ni kanske tycker är kul att ta med. Så lägg gärna med lite sånt. På webbsidan så har jag dessutom skrivit lite tänkbara saker man kan bygga ut spelet med för att få det lite roligare att spela. Den tutorial som jag mer eller mindre kommer att gå igenom här idag, det spelet som jag kommer att lotsa er igenom hur man gör här idag, kan även nämna att exakt samma guide, exakt samma spel som jag gör finns på Unity 3D-learn. Om ni tycker på tutorials så får ni även en förklaring utav Unity-gänget på samma sak som jag gör. I vissa lägen så förklarar de utförligare än vad jag gör, så när ni har kollat klart på den här föreläsningen så var inte rädda att gå till unity3d.com/learn och titta på tutorialen där också. Den är på engelska och den är riktigt, riktigt bra. Ni ska ju dessutom göra samma sak som inlämningsuppgift här. Och nu har ni alla hjälpmedel som ni behöver för att få den här första inlämningen att fungera tror jag. Inte mycket mer att säga. Låt oss hoppa in och se vad vi kan snygga i ordning på Unity-fronten.